Den här gången är det på lek. En tävling mellan varjägarna här i Barrow. Så långt norrut i Alaska man kan komma. 50 mil norr om polcirkeln. Right there! För ett par veckor sedan var de tvungna att släpa sina umjaks, de handgjorda särskinsbåtarna, i 15 kilometer över isen för att komma till öppet vatten. För att där, så som deras förfäder gjort i hundratals år, jaga akvik, grönlandsval. Importance of whaling up here is extremely important. It's passed on from generation to generation. I mean, you got to live on the ice to be able to go out and catch a whale in the spring. We depend upon the animals that come and migrate through the ocean to our area to feed our families. We need the ocean to be very clean. När de fångat val delar byn på den. Laget som fångat den får mest, men alla får. Även konsthantverkarna. Vernon Rexford ritsar i barder från grönlandsval motiv från hans folks sätt att leva. En livsstil som han känner är hotad. There's an unspoken panic in the whaling community that a lot of people are not voicing. Well, I keep having this reoccurring vision in my mind about this great black sheet of ice flowing across the ocean. Vernon talar om olja. Flera bolag gör sig redo för provborrningar ute till havs. Först ut är Shell redan om några veckor. Ja, det är här ute, några mil ut, som Shell har lagt ner 7 år och 28 miljarder kronor på att få tillstånd att borra. De ger ingen intervju just nu. De säger att vi vill vänta tills vi har resultat från borrningarna. Men de säger att de har alla tillstånd som krävs och de möter alla miljökrav som ställs på dem också. Any company that goes into the Arctic has a huge amount of their own resources and their reputation at stake. And so we expect that the only way that they can move forward is if we say they can, and that's our authority. And so we'll only allow them to move forward when we believe that it's safe for them to do so. För USA är oljan viktig. De strävar efter minskat beroende av import. Och då vänds blickarna ut till havs där oljebolagen är säkra på att det finns enorma fyndigheter. Shell har lovat att inte borra när valar är i närheten och de har investerat i nya säkerhetssystem. Men misstron består i Barrow. To have a little bit of ice like this, it would clog their vacuum suckers that they would attempt to try to pull up the oil with. Metal becomes more brittle in our environment when we're really cold. Things break down a lot easier. The whales are very sensitive. They have a tremendous olfactory sense and they can actually sense the contaminants in the water and they'll avoid an area that's been contaminated. We really have no choice because we have a federal government that's already sold it. I mean, there's no way of stopping it.